kära Alfons Åberg. Och det är kväll. Men Alfons somnar inte. Han är förfärligt törstig. Det känner han nu. Förfärligt vad törstig han är. Pappa! Ropar han. Jag är törstig. Kan jag få en öl? Jag är lite torr i halsen. Pappa kommer snart. Nej, inte det. Det är värdelöst. Det är bara vanligt vatten. Hadi raya, di raya, di raya.